Hallå, hallå! Idag kommer det bli en spännande video för vi ska ta och göra om hallen har jag tänkt. Men om vi ska måla en ny tavla så behöver vi en ren bas. Vi behöver tömma hallen på alla saker och just nu så står ju en fet julgran här inne i hallen som vi ska ta och plocka ner. Och här har vi ju då julgranen, den behöver jag plocka ner. Och jag kan ju passa på att visa lite hur hallen ser ut just nu också. Det är ju en ganska liten hall så att säga. Vi har liksom ett jättestort kattträd och den kommer ju få vara kvar för den har vi skruvat fast i väggen liksom. Så ett kattträd där och sen har vi även ett kattträd här i hörnet. Vi har faktiskt också ett kattträd där borta så de är otroligt bortskämda måste jag säga. Men det jag tänker liksom att vi ska fokusera på det här hörnet här. Vi ska plocka ner den här julgranen och sen ska vi se vad vi kan hitta på. Jag ställer mig och jämt visar hur det ser ut från den här vinkeln också. Så här har vi ju liksom en liten spegel där och sen har vi en tavla här. Och det här tänker jag kan få hänga kvar här så länge. Jag gillar egentligen inte riktigt färgkombinationen här. För här har vi liksom en grå tavla och sen har vi bredvid lite så här brun och guld, värsta varma färgerna. Så det gillar jag inte riktigt egentligen. Men jag har liksom inget som jag kan ersätta det här med. Så det får vara kvar så länge. Stora klagar över färgkombinationen av grått och brunt. Och sen har jag liksom lagt en grå matta på ett orange golv här inne. Jag är så trött på den här kombinationen alltså. Men det blir ett senare projekt i vår tänker jag. Nu tar vi och plockar ner den här julgranen. För julen är över. Tro det eller ej hörni, men jag har faktiskt en plan på hur vi ska göra i ordning den här hallen. Jag planerade dock allting igår, så jag vet inte hur bombsäker den här planen är. Men det är i alla fall en liten planering, så ni får väl se helt enkelt. Ni får se. You're giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Där. Granen är naken. Nu ska hon stå och frysa uppe i vinden ända till december. Nej, men. Här har vi då alla julkulor nerpackade. Jag brukar bara packa in dem i såna här genomskinliga vanliga påsar. Och sen så har jag liksom allting i en sån här genomskinlig back också. Den här är från Smart Store som jag köpt från Rusta ifall det är någon annan som undrar. Den har också ett lock så här så inte kommer något damm eller någonting i. Så den är väldigt, väldigt smidig. Man ser exakt vad som finns i liksom. Så, nu ska vi bara ta och plocka ner själva granen också. Jag måste nog stänga av ljuset först. Kan ju vara bra. Granen är nere, ni ser jag har slängt in den här i vardagsrummet här bak. Jag tar och packar in den lite senare. Jag behöver hämta kartongen uppe på vinden till den och jag känner inte för att göra det just nu utan jag gör det sen. Okej, så nu ska vi börja med det roliga. Det vill säga vi ska börja inreda den här hallen och ta fram lite vanlig inredning helt enkelt. Jag har ju då en plan
att jag ska byta matta här. Jag ska visa er jämt hur den ser ut just nu, den vi har nu. Så vi har ju den här avlånga mattan här. Men jag har ju en rund matta på nedervåningen som jag tänker kan bli ganska fin här. Men som sagt, jag planerade allting igår. Och jag vet liksom inte om den här runda mattan kommer passa här uppe. Men jag tänker som så att vi får väl prova helt enkelt. Vi provar och sen så ser vi om den passar. Så det är det första vi behöver göra. Så vi får ta och plocka bort kattskålen. Den här. Flytta på det, Anis. Nej, vi ska byta matta. Vi ska byta matta, älskling. Jo. Så. Vet ni vad? Innan jag hämtar upp den där runda mattan så tror jag att jag tömmer hela rummet. Som sagt, man måste ha en ren bas om man ska börja inreda på nytt. Så vi tar och tömmer allting helt enkelt. Åh, tung! Alltså, ni förstår inte hur mycket muskler jag får genom att bara möblera om här hemma. Alltså, det är någonting varje dag som jag håller på med. Jag har dammsugit klart och jag kommer att tänka på att en vanlig fråga jag får här på YouTube är ju vad jag har för dammsugare. Och spetsa öronen nu, lyssna carefully, för nu säger jag det en gång för alla. Jag har ju då en Philips Speed Pro Max. Och för er som undrar, ja, det absolut bästa med dammsugaren är att den har ett ljus. Den lyser när man dammsuger. Däremot så kan jag inte påstå att den är wow när det kommer till sugförmågan. Den gör sitt jobb, den är bra, men den suger inte lika hårt som en vanlig sladdammsugare. Så det ska man ha med sig. Men vi har ju mest katthår och sånt här, inte så mycket typ grus kanske. Så, det var min recension av dammsugaren. Nu går vi ner och hämtar den här runda mattan. Så, här nere har vi ju den här runda mattan. Alltså, lite synd att rycka den härifrån. För det ser ju väldigt så här gulligt ut här nere. Men jag tänker att jag ska ha en annan matta här sen. Och vi ska se om den här runda mattan passar helt enkelt där uppe. Det kan ju vara som så att den är för stor. Och då åker den tillbaka hit helt enkelt. Men vi måste ju prova. Okej, kommer det passa? Och om det passar, kommer det bli bra? Vi får se. Låt oss öppna lilla mattan, eller stora mattan. Oj, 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 oj. Men jösses alltså. Åh! Alltså, det här. Vad tror du, Randis? Blir det bra, älskling? Oh my goodness. Jag tror det blir bra. Ja, du också. Vad tror vi då? Mattan är ju, den är ju lite för stor egentligen. Men alltså, hellre en för stor matta än för liten, så är det ju bara punkt slut. Men den här har jag tittat på ett tag nu och den tycker jag inte om. Så den tar vi, plockar ner. Så, du får åka fram någon annan gång. Mattan matchar ju väldigt fint med katträdet i alla fall. Jag tänker lite så att varje färg som jag inreder med ska i alla fall synas två gånger i rummet så att säga. Så jag tror det kan bli bra. Nästa plan är att vi ska ta den här bänken. Man får kvitton här. Den här bänken stod ju där tidigare också. Men jag har typ en liten så annan plan nu. Hur jag ska dekorera och inreda och sådär med den. Jag har köpt en ny korg från H&M Home.
den här. Oj, jäklar. Den här, den är så fin alltså. Och den är på 50% rabatt just nu. Om ni såg min senaste video här, där jag delar med mig utav 15 organiseringstips, så har ni ju sett redan att jag har tipsat om den här där. Och jag ska inreda med den här uppe i hallen, har jag tänkt. Under den här bänken. Så jag tror att det här blir jättefint alltså. Jag hoppas det i alla fall. Det är min plan liksom. Jag ska ha lite extra förvaring av filtar här uppe. För alltså, jag har så många filtar. Och jag använder filtar hela tiden. Jag drar fram dem hela tiden liksom. För att jag sitter alltid med en filt. Alltså om jag sitter och redigerar videos, jag har en filt. Om jag sitter och tittar på TV, jag har en filt. När jag sover så har jag en filt över mitt täcke ibland. Alltså ni hör ju. Men jag tror att den blir jättefin här alltså. Så för tillfället har jag bara en sån här svart. Och sen har jag en med brun färg också som jag har köpt. Men jag ska ha två svarta. Jag har beställt en till sån här svart. Men den har inte kommit än. Men ja, den ska in där tror jag. Wow, kolla, det blir redan superfint. Och sen tänk då att man har liksom två stycken här under. Ja, jag tror det blir bra alltså. Nu ska vi ta och dekorera den här bänken. För den ser lite så plain ut nu. Den ser lite tråkig ut. Vi ska ha lite kuddar. Och vi ska ha ja, lite annan inredning också. Jag fick en inredningsbok av min bror i julklapp. Stora inredningsboken. Och jag tror att den kan vara fin att ha på, ja men på bänken helt enkelt, som lite så dekoration typ. Det börjar verkligen likna någonting. Jag är så exalterad. Men vi behöver någonting på fönsterbrädet här. För nu försvinner ju julgranen. Och därmed också julgransbelysningen. Så det blir ju kanske lite mörkt här inne. Så jag ska sätta upp en annan julklapp. Ska jag inreda med, tänkte jag. Som jag och Magnus fick i julklapp. Vi fick ju då den här fina lampan. Det är en lampa. Det syns inte just nu kanske. Men sådär. Kolla vad fint. Och den här är magisk när man tittar utanför. Alltså när man går en promenad utanför vårat hus. Så lyser den här upp hela rummet. Alltså den är så fin på kvällarna. Och jag tror att den kan passa in jättebra i hallen faktiskt. För den här har ju liksom så här svarta detaljer här. Och sen har den lite så här träaktig beige färg här. Och det tror jag passar väldigt fint. Till exempel om vi tittar på den här korgen som står här nu. Den har ju svart här och det här lilla rottingtyget eller rottingväven eller vad man nu säger. Det är i alla fall i beige färg. Så jag tror att det blir en bra kombo, hörni. Hörni, jag är så gott som klar med inredningen och ni ska alldeles strax få se resultatet. Och jag kom också på att jag har faktiskt inte visat Magnus vad jag har gjort här. Så han har ingen aning om hur hallen ser ut, så vi måste ju fånga hans reaktion också. Så att vi får se vad han liksom tycker om hallen nu när vi har inrett så fint. Men ni ska få se först hur det ser ut, så här kommer resultatet. Är ni verkligen redo för det här? Okej, hörni, jag tar och steppar in här i hallen från köket. Och här har vi då resultatet. Du. Okej, så från den här vinkeln då. Mattan är ju på plats. Här i hörnet har jag ställt mitt lilla sidobord som jag snickrade ihop under sommaren faktiskt. Och sen har jag tänt lite ljus så det ska bli riktigt så hemtrevligt här i hallen. Och sen här har vi ju då fina lilla hörnan med bänken. Lilla boken. Det här tycker jag är ganska fiffigt och det blir väldigt fint liksom när man viker in bladen så här.
så. Det blir lite så dekoration. En kudde, den här är från Mio. Och sen har jag en liten svart sammetskudde här bak. Den är nog också från Mio, tror jag. Och sen har vi ju då den här fantastiska lampan. Den är lite svår att filma, men den är otroligt, otroligt fin alltså, tycker jag. Så det är väl det som jag har gjort här i hallen. Inte så där jättemycket egentligen, men det är ju ett litet space och det blev ändå stor skillnad om vi jämför med förut. För så här såg det ut förut. Okej, hörni, tack för att ni hängde med mig i dagens video. Du blev nöjd, va? Ja. Och bra, och jag blev också jättenöjd. Jag hoppas att ni har en fin dag, hörni. Vi ses i nästa video. Hej då allesammans!